Men innan vi går in i det så skulle jag vilja att ni vänder er om allihopa och tittar på mitten där bak. För där har vi tekniker och jag är så tacksam för dem. Här kommer jag idag som en tekniskt okunnig, tekniskt oförberedd predikant och skapar stress och grejer. Och det är ett nytt presentationsprogram som de ska lära sig. Ljud, nytt ljudbord, nytt ljusbord också tror jag. Så det är hjältar vi har där som också finns vid kamerorna bak i. Och vi har personer som sitter bak i ett mörkt rum vi kallar för bunken. Där de sitter och mixar bilden från gudstjänsten här så att det ska ut på internet. Det är riktiga hjältar som vi kanske inte alltid ser. Man vänder sig om och funderar på var texten tog vägen någonstans. Men jag vill uppmuntra er att uppmuntra dem. För utan dem så hade det varit väldigt svårt att fira gudstjänst på det sättet som vi gör här. Så jag är enormt tacksam för det ni gör. Jag heter Karl Skarin och jobbar som präst här i församlingen och är jättetacksam för att få göra det. Idag så får vi inleda det här nya temat, vi tror, som alltså handlar om trosbekännelsen. Och 1972 så var det en Malmöpåg, Mikael Wiehe, som skrev en textrad som går så här. När vår präst från konfirmationen står och pekar i det blå och ingen fattar om han visar vägen eller känner vilket håll vinden blåser åt. Och lite senare, vem i hela världen kan man lita på? Och det tror jag är en fråga som många ställer sig idag. Kanske ännu mer än 72. Därför att sanningarna i vår tid, i vår kultur, i vår värld tycks bara bli fler. Det finns en sanning för varje person på något sätt. Och vi ser hur det ser ut i världen. Vi i kyrkan ser vad som händer. Hur personer som betytt mycket sviker förtroenden och så vidare. Och man ställer sig frågan, vem kan man lita på? Vad är på riktigt? Vad är sant? Och jag har hört sägas att Alf Svensson, den förre partiledaren för Kristdemokraterna, att han fick frågan eller påståendet från en journalist att men ni har ju alltså flera hundra år gamla värderingar. Det var inget positivt omdöme då. Varpå Alf svarar, nej, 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 flera tusen år. Och det tror jag är vår räddning, att alltså vi har någonting som inte ändras med dagsformen. Vi har någonting som inte är beroende av svängningar i varken kultur eller humör. Vi har någonting som går tillbaka flera tusen år. Vi står på någonting, en tro som är välgrundad. Och trosbekännelsen är ett sånt fundament för vår tro. En bekännelse som går inte bara hundratals år utan faktiskt över tusen år tillbaka. Den har sitt frö i Nya Testamentet och fått sin form allt efter tiden. Men den går långt tillbaka. Trosbekännelsen. Vad vi tror på. Och vad är poängen med en bekännelse då? Jag gillar att peta i ord och gräva lite och se vad man kan få. Och då blir det be om man känner för det. Bekännelse, kanske. Man har lite känning för det. Men det är inte det alls faktiskt. Det gick inte att göra någon sån kul poäng. Utan bekännelse, och det är inte heller det här man kanske tänker att man har en bekännelse. Man bekänner sin synd, gör man ju. Eller man bekänner eller man erkänner i en rättegång. Det är inte riktigt det heller. Så vad innebär då det bekännelse? Man bekänner sig till någonting, skulle man kunna säga. Kanske kan man likna det vid äktenskapet. Att man gör ett offentligt uttalande om vem man tillhör och vad det här är.
att man i vigseln, man bekänner sig till varandra. Och man ger också löften om vad det innebär. Trohet. Livet ut. Att älska i nöd och lust. Och trosbekännelsen då. Att bekänna sin tro. Att bekänna sig till en tro. Att i den bekänna sig till. Inte bara en tro. Inte bara en ordning uppfattningar. Utan faktiskt till en person. Därför att man skulle säga ursprunget till vår trosbekännelse är en mycket kort bekännelse som vi finner i Romarbrevet 10. Där Paulus, vi ska se om vi får upp det här. Paulus skriver så här: till om du med din mun bekänner att Jesus är Herre och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, skall du bli räddad. Jesus är Herre. En kort och kärnfull trosbekännelse. Jesus är Herre, det är objektivt. Han är Herre. Han har fått all makt. Men när jag bekänner mig till det så innebär det också att han är min Herre. Jag låter honom vara Herre i mitt liv. Och samme Paulus, han skriver på ett annat ställe i Efesierbrevet. Skriver han så här i kapitel 3 och vers 8 och framåt. Jag, den allra obetydligaste av alla heliga, har fått denna nåd att ge hedningarna budskapet om den outgrundliga rikedom som finns i Kristus och att upplysa alla om planen med den hemlighet som från världens början varit dold hos Gud som har skapat allt. Nu skulle härskarna och makterna i himlarymderna genom kyrkan få kunskap om Guds vishet i all dess mångfald. Detta var den avsikt med världen som han förverkligade i och med Kristus Jesus, vår Herre. Genom honom och med den tillförsikt vi hämtar ur tron på honom kan vi frimodigt nalkas Gud. Alltså ber jag er att inte tappa modet när jag lider för er skull. Mitt lidande är för er härlighet. Därför vill jag falla på knä för Fadern, efter vilken allt vad Fader heter i himlen och på jorden har sitt namn. Måtte han i sin härlighetsrikedom ge kraft och styrka åt er inre människa genom sin ande, så att Kristus genom tron kan bo i era hjärtan med kärlek. Stå fasta och var stadigt rotade i honom, så att ni tillsammans med alla de heliga förmår fatta bredden och längden och höjden och djupet och lära känna Kristi kärlek som är väldigare än all kunskap. Tills hela Guds fullhet uppfyller er. Här skriver Paulus till sina älskade. De som han känner i församlingen i Efesos. Att stå stadigt, stå rotade. I den fullhet, i den kunskap som Gud ger, den kunskap som finns om Gud. Och när Paulus var verksam så fanns det också massa andra som gjorde anspråk på sanningen. Det är inget nytt påfund det här med att det finns flera sanningar och att det är svårt att veta vilken man ska tro på, vem man ska lita på. Och Paulus skriver här: stå stadigt rotade, stå fasta. Och den här bekännelsen Jesus är Herre är jätteviktig. Och det är en fantastisk start på ett helt nytt liv. Men vi ska leva det här livet och vi konfronteras med alla de här andra som gör anspråk på sanningen, som gör anspråk på hur världen ser ut och så vidare. Så inser man efter en stund att jag behöver veta mer. Jag behöver veta vad jag tror på. I en mängd olika saker. Därför att tron handlar inte bara om mig och Jesus. Det är där tron tar sin början för mig. Men hur är det egentligen med världen och med livet? Och Jesus, ja, Jesus är Herre. Men vem är Jesus? Så alla de här sakerna.
behöver vi stå fasta i, stå stadiga i. När tvivel kommer, när andra kommer med invändningar och ifrågasättande. Och det här behovet såg man. Att vi behöver utveckla det här. Vi behöver sammanfatta vad den kristna tron faktiskt innefattar. Och så har det växt en tradition från och med apostlarnas tid då att sammanfatta den kristna tron. Kärnan i det, vad handlar det om? Och den apostoliska trosbekännelsen kallas den kortaste varianten som vi har, förutom Jesus och Herre, den är kort. Men den som man läser vid våra dopgudstjänster, och så ställer man frågan till föräldrarna, om det är ett barn då, att detta är kyrkans tro, vill att ditt barn döps till den. Eller om det är en ung vuxen eller vuxen som döps, så får ju den personen frågan själv såklart. Och den här apostoliska trosbekännelsen, tidigaste nedtecknade som vi har, är från slutet av 300-talet. Så pass gammal är den i den formen. Lite små justeringar efterhand. Men där har vi gemenskap med människor i 1600 år. Att vi har bekänt vår tro tillsammans med dem. Så det är också någonting som händer i trosbekännelsen, att jag kopplar ihop inte bara med dem som är bredvid här inne, utan med folk i historien. Och vi går tillsammans som kyrka i historien och vet att vi står på samma grund. Vi tror på samma sak. Vi tror på samma person. Och som den här trosbekännelsen har burit kyrkan, och som den finns med i gudstjänster och så vidare, så tror jag också att den får bära oss i vår personliga tro. Det finns ett enormt djup i den, och det är därför vi ägnar den här terminen åt att få ta den bit för bit och få se vad det faktiskt innebär, vad det betyder. Och det är helt okej att det väcks frågor, och att olika delar kanske känns ganska självklara för någon som varit med länge i kyrkan. Andra delar kanske inte alls känns självklara. Kanske väcker frågor, kanske väcker jobbiga känslor. Tror jag verkligen på det här? Och det är helt okej att ställa de frågorna. Därför att om det är sant, så håller det att prövas. Och de här gudstjänsterna som vi ska fira, där som hämtar då temat utifrån trosbekännelsen, blir ett sätt att få ställa de här frågorna och fundera. Men det finns massa sätt att få göra det här. Vi har hemgrupper till exempel i församlingen, där man tillsammans kan få möjlighet att ta tiden där i hemgrupperna att vrida och vända på de här trossatserna. Till hösten så kommer vi ha en alfakurs, som är en grundkurs i kristen tro, 10 kvällar ungefär, med föredrag som rör de här grundläggande bitarna, och samtalsgrupper och såklart mat kring det. Så ta tillfällena och fundera över det här och diskutera och ställ frågorna. För det är viktigt. Det är viktigt att vi tar vår tro på allvar. Och ser att när vi gör det, så håller den. Den håller, och den bygger upp vår tro. Det vi säger och det vi bekänner oss till, det gör någonting med oss. Och när vi bekänner oss till den här tron, så tvingas vi också på något sätt aktivera det här. En påminnelse om vad är det jag tror på? Låter jag Gud få den plats i mitt liv som han förtjänar? Låter jag det här får ringar på vattnet i mitt liv, i min vardag. För det handlar om att lära känna Gud. Som Paulus skriver gång på gång i de här verserna i Efesierbrevet. Att Gud har gjort det här för att upplysa alla om planen.
makterna och deras onda andemakter han pratar om genom kyrkan ska få kunskap. Så genom vår bekännelse, genom att vi bekänner oss till den tron, genom att Gud tar plats hos oss i våra liv, så blir det uppenbart för de onda andemakterna vem Gud är och att de är chanslösa mot honom. Och genom att vi gör det så får vi tillförsikt, skriver han. Tillförsikt hämtad ur tron. Och vi blir rotade och vi får fatta bredden, längden, höjden och djupet. Det är inga dåliga grejer. Men det tar tid. Och det behöver få ta tid, det behöver få växa in i det här. Och trosbekännelsen tar sin början någonstans. Allting måste ha en början. Trosbekännelsen börjar: vi tror på Gud Fader allsmäktig. Det är grunden, det är ingången i den här trosbekännelsen. Ursprunget för vår tro, ursprunget för den här världen. Fadern. En Gud som är allsmäktig och som är fader. Hela trosbekännelsen ger såklart en hel bild. Det är en treenig Gud vi tror på. Gud som är fader, son och ande. Och här första raden så är han allsmäktig och han är fader. Om vi säger att Gud är fader så säger det någonting om oss. Eller hur? Om vi kallar någon för fader, vad gör det oss till? Vi är barn. Precis. Och hur är barn? Nyfikna. Frågvisa. Och ställer frågan varför och hur då. Och precis det tror jag att Gud vill att vi gör. Vi ställer de här frågorna till honom. Varför är det på det här viset? Hur går det här till? Hur kan det vara så? Ett barn har också den naturliga föreställningen att ja, men det är mina föräldrar jag går till när jag vill veta någonting, när jag behöver någonting, när jag är hungrig, när jag är ledsen, när jag är glad, vill berätta någonting. Föräldern är den här naturliga personen att koppla till. Och det här är på något sätt grunden, ingången i vårt att se Gud som fader. Och att få ha den här barnatron, även ifall det är en avancerad trosbekännelse med fina formuleringar, så tänk på det. Ni är Guds barn. Vad gör det med vår tro? Vad gör det med vår självbild, med vår gudsbild? Att få kalla Gud inte bara för fader, som kanske kan kännas lite formellt, utan pappa. Gud är min pappa. Och det står i samma rad som allsmäktig. Han är allsmäktig, det är stort, det är vidunderligt. Men det är också pappa. Väldigt nära. Väldigt intimt. Men så är det här problemet att vi har alla erfarenhet av en pappa. På olika sätt. Antingen erfarenheten god eller dålig till största delen. Den kanske är, erfarenheten är obefintlig för att pappa har inte funnits där. Oavsett vad vi skulle placera vår relation till pappa eller våra föräldrar på en skala, så är det faktiskt så att vi alla har en liten skadad bild av vad en fader är. Därför att ingen förälder är fullkomlig. Ingen förälder lyckas helt och fullt att vara en god förälder. Och det sätter spår i oss. Det formar vår bild av oss själva. Det är jättegrundläggande saker. Det formar vår bild av... Och när då Gud kallas för fader, vad gör det med vår bild av honom? Men här är Paulus noga med att betona vilket håll det här kommer ifrån. Jag böjer mina knän inför fadern. Efter honom som allt på himmel och jord, som har fått sitt namn fader då, kommer ifrån. Gud, fader, är inte, tror jag inte, en symbolbild bara
så att vi ska relatera till, ja, men för att förstå Gud, och så tar man en bild av, men det är som en pappa. Det är åt andra hållet. Gud är fader, han är förälder. Han är förälder. Vi är skapade till hans avbilder. Det ska inte gå in för mycket på nästa veckas tema om han som skapare, men med hans avbilder. Och då är vi också som föräldrar hans avbild. Och är vi hans avbilder och vi är ofullkomliga, då gör det också någonting med hur vi lever ut det. Och det är viktigt att vara medveten om, när man tänker på det här, det är också viktigt att vara medveten om man har fått nåden och ansvaret att vara förälder. Att jag är en förebild och jag formar mina barns sätt att se på sig själva och på Gud. En hisnande känsla. Men just för att det tar sin början hos Gud, just för att han är allsmäktig fader, god, kärleksfull, så är det inte kört. Det är inte kört. Fast det kan vara skevt, fast det kan vara ett skadat förtroende, fast man känner sig kanske kraftlös som förälder eller misslyckad. Därför att Gud är allsmäktig fader. Och hos honom så finns förlåtelsen för det som har blivit fel. Kraften och upprättelsen. Kraften att få förlåta själv. Och kraften att upprättelsen att också få vara själv en förebild. I det att man faktiskt är en avbild av Gud som förälder. Och Gud fader allsmäktig välkomnar oss in i sin famn just för att få reda på vad innebär en sann förälder. En hel förälder. Därför att hos honom så finns helande, där finns upprättelse, där finns förlåtelse, där finns värme, där finns kärlek. Det är möjligt. Därför att han som fader sände sin son för att ge sitt liv till oss. När vi lämnar våra liv i hans händer. Och så finns det kanske en annan besvikelse där också hos många av oss. Just det här i relationen till föräldrarna. Jag kan minnas när jag som liten kände att ja, men mina föräldrar är ju bäst i världen. Min pappa är starkare än kungen. Det är jag helt säker på. Det fanns ett band som hette så också. Min pappa är starkare än kungen. Men så minns jag de här gångerna när jag blev lite äldre och jag sprang ifrån pappa. Jag sprang ifrån honom. Och det var jättekul, men det var också lite konstigt. Är jag bättre än pappa nu? Han är ju bäst. Eller när jag frågar pappa någonting och han för första gången svarar ja, jag vet inte. Va? Men du vet ju alltid. Nu var det kanske inte den formuleringen jag hade som litet barn i huvudet, men det är den känslan. Eller kanske ännu mer när jag såg mina föräldrar gråta för första gången och insåg att de kan också vara ledsna. De kan också tappa greppet och tappa tryggheten. Och det måste vi gå igenom som barn, men det gör också någonting. Det väcker den här frågan, vem kan man lita på? Och jag tror att den frågan och den besvikelsen som man kan självklart se tillbaka på och skratta åt, men den säger ändå någonting. Och jag tror att den såg det här fröet till den här frågan, vem kan man lita på? Och jag tror inte att vi finner svaret, att vi finner friden förrän vi förstår och erfar att Gud fader allsmäktig kan man lita på. För någon är det självklart, för någon annan så är det en kamp att hitta till den förtröstan.
Men vet det att handen är utsträckt från honom. Han är beredd att strida för oss. Precis som beskrivs i salmen som Rebecka läste, som David har skrivit. Där han skriker ut sin desperation, sin frågan. Finns du inte där för oss? Men där han också har den förtröstan att Gud strider för oss. Gud är med. Och det är vad han vill säga till oss. Jag är med. Och det är vad den här bekännelsen genom årtusenden har lagt som grund och fundament för vår kyrka och för oss som kristna. Att han är fullkomlig, allsmäktig och god fader som har bevisat sin kärlek till oss genom att han sände sin son. Och därför finns det. Det finns förlåtelse, det finns upprättelse och det finns en öppen och varm inbjudan att lära känna honom som just den. Därför vill jag falla på knä för fadern, efter vilken allt vad fader heter i himlen och på jorden har sitt namn. Måtte han i sin härlighetsrikedom ge kraft och styrka åt er inre människa genom sin ande, så att Kristus genom tron kan bo i era hjärtan med kärlek. Låt oss stå upp tillsammans. Så får vi möjlighet att som svar på det här bekänna vår tro genom den apostoliska trosbekännelsen. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen. Vi ska nu få fortsätta sjunga tillsammans. Få sjunga vår lovsång, vår bön, vår längtan till Gud. Under det så finns det möjlighet att ta sin bön på olika sätt, på olika platser här. Man kan få böja knä vid korset. Man kan få ta emot personlig förbön. Man kan få skriva sin bön på lappar längst ner där. Och ta det här tillfället. Jag vill speciellt uppmuntra till det som vi kallar personlig förbön. Att någon frågar vad du vill ha hjälp att be för. Frågar om det är okej att lägga sin hand på. Och se det som Guds hand som får läggas på dig. Och be tillsammans. Och det är några saker kring det här med Gud som fader. Om det är någonting som har tagit tag i dig så ta det på allvar. För det här är saker som går på djupet. Och ta det till Gud och ta det tillsammans med någon. Och det innebär en bön om hjälp att förlåta och att få bli upprättad. Eller en välsignelse att faktiskt få vara en förälder som speglar Guds faderskap. Att få vara en förälder som är förälder på det sätt som Gud är fader. Och att få styrka och inspiration och kraft att vara det. Eller om du känner att jag vet inte vem Gud är. Så ta tillfället i bönen där att tillsammans med någon annan också ställa den frågan och be Gud att visa vem.